Oroa. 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 Punkt. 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 Fattig. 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 Tallrik. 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 Snabb. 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 Tunn. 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 Baka. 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 Fråga. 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 Dryck. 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 Köpa. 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 Oroa. Oroa. Punkt. Punkt. Fattig. Fattig. Tallrik. Tallrik. Snabb. Snabb. Tunn. Tunn. Baka. Baka. Fråga. Fråga. Dryck. Dryck. Köpa. Köpa. Smutsig. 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 Dröm. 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 Mat. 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 Lång. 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 Lång.
Arbete. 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 Komma. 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 Ursäkt. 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 Vegetabiliska. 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 Arg. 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 Axel. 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 Smutsig. Smutsig. Dröm. Dröm. Mat. Mat. Lång. Lång. Arbete. Arbete. Komma. Komma. Ursäkt. Ursäkt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Arg. Arg. Axel. Axel. Dörr. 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 Tand. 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 Trevlig. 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 Döda. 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 Röd. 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 Bakom. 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 Vänta. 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 Sjunga. Sjunga. Sjunga.
Sjunga. Sur. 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 Peppar. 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 Dörr. Dörr. Tand. Tand. Trevlig. Trevlig. Döda. Döda. Röd. Röd. Bakom. Bakom. Vänta. Vänta. Sjunga. Sjunga. Sur. Sur. Peppar. Peppar. Sjuksköterska. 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 Tala. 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 Rör. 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 Blåsigt. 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 Salt. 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 Billig. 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 Ful. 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 Ner. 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 Get. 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 Kyckling. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Tala. Tala. Rör. Rör.
Blåsigt. Blåsigt. Salt. Salt. Billig. Billig. Ful. Ful. Ner. Ner. Get. Get. Kyckling. Kyckling. Stå. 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 Frånvarande. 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 Vilja. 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 Låna. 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 Kärlek. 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 Fylla. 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 Resten. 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 Steka. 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 Mus. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Stå. Stå. Frånvarande. Frånvarande. Vilja. Vilja. Låna. Låna. Kärlek. Kärlek. Fylla. Fylla. Resten. Resten. Steka. Steka. Mus. Mus. Tycka om. Tycka om. Läsa.
Läsa. Läsa. Läsa. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Börja. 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 Mor. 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 Anka. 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 Djur. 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 Groda. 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 Lära. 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 Känsla. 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 Byta. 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 Läsa. Läsa. Njut av. Njut av. Börja. Börja. Mor. Mor. Anka. Anka. Djur. Djur. Groda. Groda. Lära. Lära. Känsla. Känsla. Byta. Byta. Suddgummi. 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 Fröken. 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 Dålig. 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 Kock. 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 Kock.
Säker. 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 Närvarande. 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 Ljuv. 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 Studerande. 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 Små. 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 Efter. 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 Suddgummi. Suddgummi. Fröken. Fröken. Dålig. Dålig. Kock. Kock. Säker. Säker. Närvarande. Närvarande. Ljuv. Ljuv. Studerande. Studerande. Små. Små. Efter. Efter. Fläsk. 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 Tillbaka. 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 Hoppas. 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 Läkare. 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 Dö. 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 Aldrig. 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 Kläder. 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 Hög. Hög. Hög.
Hög. Springa. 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 Skriva. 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 Fläsk. Fläsk. Tillbaka. Tillbaka. Hoppas. Hoppas. Läkare. Läkare. Dö. Dö. Aldrig. Aldrig. Kläder. Kläder. Hög. Hög. Springa. Springa. Skriva. Skriva. Katt. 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 Stor. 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 Byxor. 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 Rik. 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 Kör. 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 Växla. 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 Gaffel. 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 Skratt. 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 Hata. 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 Hund. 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 Katt. Katt. Stor. Stor. Byxor. Byxor.
Rik. Rik. Kör. Kör. Växla. Växla. Gaffel. Gaffel. Skratt. Skratt. Hata. Hata. Hund. Hund. Säga. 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 Lyssna. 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 Håll. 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 Betala. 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 Näsa. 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 Blå. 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 Moster. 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 Sjuk. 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 Potatis. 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 Hatt. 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 Säga. Säga. Lyssna. Lyssna. Håll. Håll. Betala. Betala. Näsa. Näsa. Blå. Blå. Moster. Moster. Sjuk. Sjuk. Potatis. Potatis. Hatt. Hatt. Väska.
Väska. Väska. Väska. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Passera. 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 Värma. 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 Tror. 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 Svart. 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 Strumpor. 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 Anlända. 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 Långsam. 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 Ut. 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 Väska. Väska. Ha sönder. Ha sönder. Passera. Passera. Värma. Värma. Tror. Tror. Svart. Svart. Strumpor. Strumpor. Anlända. Anlända. Långsam. Långsam. Ut. Ut. Studie. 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 Sluta. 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 Spela. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig.
Stol. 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 Stark. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Rena. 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 Linjal. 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 Kropp. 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 Studie. Studie. Sluta. Sluta. Spela. Spela. Lära sig. Lära sig. Stol. Stol. Stark. Stark. Ha kvar. Ha kvar. Rena. Rena. Linjal. Linjal. Kropp. Kropp. Hitta. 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 Jacka. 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 Blomma. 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 Hård. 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 Leende. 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 Låg. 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 Kök. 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 Brun. Brun. Brun.
Brun. Tandläkare. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hitta. Hitta. Jacka. Jacka. Blomma. Blomma. Hård. Hård. Leende. Leende. Låg. Låg. Kök. Kök. Brun. Brun. Tandläkare. Tandläkare. Använda sig av. Använda sig av. Våt. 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 Färg. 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 Bakåt. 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 Mage. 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 Middag. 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 Fånga. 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 Lektion. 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 Go. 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 Prata. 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 Tå. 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 Våt. Våt. Färg. Färg. Bakåt. Bakåt.
Mage. Mage. Middag. Middag. Fånga. Fånga. Lektion. Lektion. Gå. Gå. Prata. Prata. Tå. Tå. Klocka. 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 Flytta. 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 Kort. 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 Behöver. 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 Elefant. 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 Ge. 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 Vän. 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 Promenad. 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 Godis. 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 Golv. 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 Klocka. Klocka. Flytta. Flytta. Kort. Kort. Behöver. Behöver. Elefant. Elefant. Ge. Ge. Vän. Vän. Promenad. Promenad. Godis. Godis. Golv. Golv. Målning.
Målning. Målning. Målning. Farbror. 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 Hungrig. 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 Myra. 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 Valp. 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 Fot. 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 Sälja. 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 Uppsättning. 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 Farfar. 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 Polis. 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 Målning. Målning. Farbror. Farbror. Hungrig. Hungrig. Myra. Myra. Valp. Valp. Fot. Fot. Sälja. Sälja. Uppsättning. Uppsättning. Farfar. Farfar. Polis. Polis. Av. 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 Gris. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Ung. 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 Ung.
Dotter. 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 Törstig. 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 Nu. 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 När. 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 Ris. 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 Skön. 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 Av. Av. Gris. Gris. Kolla på. Kolla på. Ung. Ung. Dotter. Dotter. Törstig. Törstig. Nu. Nu. När. När. Ris. Ris. Skön. Skön. Stänga. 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 Skicka. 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 Kanske. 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 Bra. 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 Får. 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 Socker. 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 Öra. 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 Gammal. Gammal. Gammal.
Gammal. Grön. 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 Mormor. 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 Stänga. Stänga. Skicka. Skicka. Kanske. Kanske. Bra. Bra. Får. Får. Socker. Socker. Öra. Öra. Gammal. Gammal. Grön. Grön. Mormor. Mormor. Gråta. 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 Fotboll. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Vatten. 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 Sylt. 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 Sax. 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 Bröd. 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 Skära. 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 Häst. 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 Gråta. Gråta. Fotboll. Fotboll. Skaffa sig. Skaffa sig.
Stanna kvar. Stanna kvar. Vatten. Vatten. Sylt. Sylt. Sax. Sax. Bröd. Bröd. Skära. Skära. Häst. Häst. Kontrollera. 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 Mellan. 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 Armbåge. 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 Kniv. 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 Tryck. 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 Förstå. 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 Göra. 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 Lärare. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Se. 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 Kontrollera. Kontrollera. Mellan. Mellan. Armbåge. Armbåge. Kniv. Kniv. Tryck. Tryck. Förstå. Förstå. Göra. Göra. Lärare. Lärare. Koka upp. Koka upp. Se. Se. Mun.
Mun. Mun. Mun. Kjol. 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 Mycket. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Falla. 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 Smörgås. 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 Tjock. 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 Alltid. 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 Arm. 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 Skjorta. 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 Mun. Mun. Kjol. Kjol. Mycket. Mycket. Ring upp. Ring upp. Falla. Falla. Smörgås. Smörgås. Tjock. Tjock. Alltid. Alltid. Arm. Arm. Skjorta. Skjorta. Gå. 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 Knä. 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 Simma. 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 Ägg. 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 Ägg.
Hjälp. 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 Bra. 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 Inbjudan. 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 Ha. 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 Följ. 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 Sätta. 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 Gå. Gå. Knä. Knä. Simma. Simma. Ägg. Ägg. Hjälp. Hjälp. Bra. Bra. Inbjudan. Inbjudan. Ha. Ha. Följ. Följ. Sätta. Sätta. Lejon. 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 Skrika. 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 Äta. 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 Gul. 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 Dyr. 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 Känna. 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 Bära. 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 Ganska. Ganska. Ganska.
Ganska. Vår. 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 Hoppa. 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 Lejon. Lejon. Skrika. Skrika. Äta. Äta. Gul. Gul. Dyr. Dyr. Känna. Känna. Bära. Bära. Ganska. Ganska. Vår. Vår. Hoppa. Hoppa. Stövlar. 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 Prova. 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 Bära. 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 Sväng. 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 Brorsan. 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 Tvätta. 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 Flyga. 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 Tumme. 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 Beröm. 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 Växa. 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 Stövlar. Stövlar. Prova. Prova. Bära. Bära.
Sväng. Sväng. Brorsan. Brorsan. Tvätta. Tvätta. Flyga. Flyga. Tumme. Tumme. Beröm. Beröm. Växa. Växa. Dansa. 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 Höger. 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 Familj. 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 Tacka. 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 Klassrum. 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 Hacka. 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 Runt. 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 Jobb. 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 Baseball. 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 Torr. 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 Dansa. Dansa. Höger. Höger. Familj. Familj. Tacka. Tacka. Klassrum. Klassrum. Hacka. Hacka. Runt. Runt. Jobb. Jobb. Baseball. Baseball. Torr. Torr. Lilla.
Lila. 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 Leva. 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 Snabbt. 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 Väder. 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 Penna. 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 Träffa. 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 Sitta. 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 Avsluta. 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 Blåsa. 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 Ringa. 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 Lila. Lila. Leva. Leva. Snabbt. Snabbt. Väder. Väder. Penna. Penna. Träffa. Träffa. Sitta. Sitta. Avsluta. Avsluta. Blåsa. Blåsa. Ringa. Ringa. Mjölk. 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 Söt. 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 Tillsammans. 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 Bröst. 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 Bröst.
slips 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 ronda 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 måla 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 anteckningsbok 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 innan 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig mjölk mjölk söt söt tillsammans tillsammans bröst bröst slips slips ronda ronda måla måla anteckningsbok anteckningsbok innan innan ha på sig ha på sig borsta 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 lycklig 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 nötkött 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 öppna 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 häftigt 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över igen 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 lätt lätt lätt
lätt, öga, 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 räkna, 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 borsta, borsta, lycklig, lycklig, nötkött, nötkött, öppna, öppna, häftigt, häftigt, tvärs över, tvärs över, igen, igen, lätt, lätt, öga, öga, räkna, räkna, ansikte, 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 dra, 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 tidigt, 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 skrivbord, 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 ben, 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 kall, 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 kanin, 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 cykel, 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 ensam, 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 frukost, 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 ansikte, ansikte, dra, dra, tidigt, tidigt,
Skrivbord. Skrivbord. Ben. Ben. Kall. Kall. Kanin. Kanin. Cykel. Cykel. Ensam. Ensam. Frukost. Frukost. Räv. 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 Nacke. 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 Svag. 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 Orm. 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 Grå. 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 Bok. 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 Sova. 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 Både. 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 Start. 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 Varm. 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 Räv. Räv. Nacke. Nacke. Svag. Svag. Orm. Orm. Grå. Grå. Bok. Bok. Sova. Sova. Både. Både. Start. Start. Varm. Varm. Klocka.
Plocka. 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 Fisk. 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 Besök. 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 Tärningar. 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 Björn. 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 Ledsen. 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 Tå. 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 Svår. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Förlåt. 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 Plocka. Plocka. Fisk. Fisk. Besök. Besök. Tärningar. Tärningar. Björn. Björn. Ledsen. Ledsen. Tå. Tå. Svår. Svår. Känna till. Känna till. Förlåt. Förlåt.